Oh, hon har på använda fel hook. Kom igen, ser du den här hooken som svävar? Ja. Den följer efter mig typ. Nej, jag ser bara det. Jävla, hallå, hallå, Anton, Anton, den puttar av mig från båten. Anton, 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 Anton. Hur är det du hittar pufferfish då? Nej, jag vet inte. Han borde vara här, tycker jag. Bro, what the fuck is that? Åh, här är pufferfish. Han är uppe på land. Nej, skojar du? We gotta call the aquarium or something, dude. What the fuck? På spakarna. Båda. Så. Yes! Vi fick han. Ladies and gentlemen, nice. We got him. Jag vet, perfekta namnet. Boom. Är han lam nu? Eller lam han tam nu? Han lam nu? Vad fan säger jag? Okej, här, pufferfish. Problems. Och två stycken. Jag kan inte plocka upp arrows. Och jag har en på mig också! Oh, jag tog... Va? Ja. Din hjälm. Jag såg bara ditt huvud var så klassiker. Ja, pufferfish. Och så går det till den här Water me daddy, water me. Jag glor på Casper. Yeah, you're pissed, are you? Donkey! Boy. Farmer achievement. My life, it's potato. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. Jag tror jag är done just för nu. Okej, ska vi lämna då? Anton? Enten? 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 Fan vad snabbt du käkar. Är du bröd? Ja, du. Ey, fuck off! Nej, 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 nej. This is jävlar. Nu jävlar! Nu kör vi! Okej. Bröd? Ja? Typical disco-samtal. Alltså han är så in love with it. Be free. Be free. Ah, he's ready to launch! Där det var. Oh jävlar han för. Jävlar han buggar, kolla på. Ja, kolla. Så plockar jag upp pilarna, det är säkert därför han buggar. Vad ska vi plocka då? Spar med, spar med, spar med. Au, au! Han lever! What? Han släppte stenen på dig! Oh. Ah, what? Då har han vägen. Ja, han, han sitter där uppe och dampar. Hur fan ska vi träffa? Oh. Kan han landa nu? Landa direkt. Åh, oh, grisen är här uppe! Åh, förlåt! Åh, jävlar vad spank! Han sitter i grottan! Kommer att flyga igenom stenarna nu. Ja, oh, det gjorde han. Åh, oh, där kom han! Åh, oh, jag fick han. Kolla här. That smells amazing. Oh, yes. Skitlåt. Kör här. Jag lämnar dig Anton, förlåt. Åh, oh, två, tre stycken. Inte tre? Nej, det var, jo, tre stycken. What the fuck? Okej. Okay. Är du på den här sidan när man inte ser raften? Jag ser ju ingen raft. Varför tar jag iväg? Ej, du tillgärde mig. Nej. Jag är mitt ute i havet, här är ingen. Vad fan är jag? Du skojar man! Nej, jag skojar inte. Help! Ja, det var ett roligt spel. Ärligt alltså. Jag simmade upp på land och så bara försvann jag. Nu
nu, ja, nu är den tillbaks. Okej, okay, kör inte iväg från ön nu, för fan. Okej. Okay. Nu står jag uppe på ett berg. Du får säkert hoppa. Ja, just det. Men bara savea det och så rollbacka. Ja. Ja, jag är under världen. Äntligen. Har du varit i fröfan då? Nej, jag vet inte varför. Det ligger 12 spjut stärkade där. 12? Stärkade! Hur då? Fråga inte mig! Det är du smaskar precis bakom. Kolla, kolla i fröfan. Nice. Testa och pocket. Jag tar en nu. Den är helt full. Nej. Jo, jag tar ut först en. Tolkar jag inte. Ja. Nej! Oh my god. Vad gjorde du? Jag glömde svampen. Now entering NASA Tower. Jävla långt ska vi. Vi är typ halvvägs till rymden. Entering NASA. Ah! Oops. ja. Let me in. Nej, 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 nej. Oh, jag trillade ner hela vägen. Jag fångar mig i stegarna! Jag fångar mig i stegarna! Jag dog inte! Änten! Jag kommer ner! Änten! Jag ser det. Oh shit! Åh, oh, jag kommer ner!